Vårdgarantin säger att man har rätt till besök på specialistmottagning inom 90 dagar om man har remiss. Ändå hör man om de som får vänta ett år eller mer på NPF-utredning. Vad gäller egentligen? Hallå där, Erik Donnell här med Livet med NPF. Kanalen som ger dig, ja, allt möjligt om NPF och som du förstås prenumererar på om du är intresserad av sånt. Det går snabbt och kostar inget. Du kan se här hur man gör. Ja, hur funkar nu det där med vårdgarantin? Kontakt med primärvård samma dag, bedömning inom 3 dagar, besök på specialistmottagning inom 90 dagar om man har remiss och beslutad behandling påbörjad inom 90 dagar. Det ska också sägas att vårdgaranti trots namnet inte garanterar att man ska få vård eller vilken vård. Det beror ju på vilken bedömning som görs om vad som krävs. Vårdgarantin gäller i den region där du är folkbokförd. Om mottagningen inte klara tidsgränsen, ja, då ska du erbjudas vård på en annan mottagning. Och den kan finnas i din egen region eller i en annan, och du har inte rätt att välja. Du kan förstås tacka nej, men då kan det ju ta längre tid. Men allt som allt, det här med vårdgaranti låter ju rätt bra. Så varför får en del då vänta på utredning betydligt längre än så? Man läser ibland om någon som har väntat i 3 år på utredning och inte hört något. Ja, det här ska vi reda ut här och nu. Till att börja med, och det är det här det handlar om framförallt, vårdgarantin gäller inte utredning. Sen kan din region ha beslutat lokalt att vårdgarantin ska gälla i alla fall för utredningar. Och man kallas då till utredning inom 90 dagar från första bedömning. Så kolla med mottagningen hur det är i just din region. För ja, här handlar det om ojämlik vård, om att råka bo på rätt ställe. Men det här med 3 års väntan, kan det stämma? Ja, så här, om du har väntat väldigt länge, mer än vad du hör att andra fått vänta, hör av dig till mottagningen. Jag har fått 2 samtal där man har väntat runt 3 år. I båda fallen visade sig att remissen hade fått avslag för 3 år sedan. Och av någon anledning hade brevet om det inte nått fram. Det är inte ovanligt att en remiss får avslag, ofta för att det saknas något väsentligt. Och gången är då att man får komma in med en ny remiss. Så håll koll på vad som gäller i din region. Har det gått över tiden för vårdgarantin, om den omfattar utredningar i din region, så hör definitivt av dig och åberopa vårdgarantin. Det här var allt för den här gången. Vi ses i nästa video.